Men ja, varför börjar EU likna USA? Min förklaring till det är att det finns så starka krafter och att EU bygger väldigt mycket på att man faktiskt har målsättningen att vi ska få någonting som är som Europas förenta stater. Och det är en av anledningarna varför Vänsterpartiet är EU-kritiker. Vi vill inte ha Europas förenta stater. Risken är också väldigt tydlig att EU blir lik i USA när det gäller marknadens intresse. Att marknaden är viktigare än människors behov. Marknaden går före bra miljöbeslut. Marknaden går före löntagarnas rättigheter. Och man genomför en politik som innebär privatiseringar, avregleringar istället för att vi lägger våra gemensamma resurser på en offentligt finansierad välfärd och så vidare. Så att i flera sammanhang så upplever vi och ser att EU allt mer blir likt USA. Både i uppbyggnaden av Europas förenta stater och i politiken.